kommer han, Peter Johansson, efter seger med What a Winner. Grattis Peter. Ja, tack så mycket. Det är bara att riva av den här segern direkt, första starten. Jaha, man måste hålla formen i topp. Du, det var ett bra fjolår också väl, var det inte så? Jo, han har varit jätteduktig den här hästen och han kommer bara mer och mer för varje start. Så att, det är roligt. Och var det planen också bara satsa framåt? Ja, när vi var två strykna och så tänkte jag, och sen så hoppade han ju sjuan där, så tänkte jag, då kör jag framåt. Och väl i spets, kände du dig trygg? Ja, det var väldigt lugnt faktiskt. Det var bra. Hur bra är han då egentligen? Det vet jag inte. Som tvååring när vi började och som treåring så trodde jag att det var en årgångshäst faktiskt. Så att, han var för ruskigt bra. Så att, men sen blev det lite halsproblem och lite levervärden och ville inte dricka lite vatten. Och så då blev det inte som man hade tänkt då. Men vi får väl ta det nu istället då. Vad tänker du om 2023? Jag noterar 6 hästar i stallet, varav 3 starthäst. Ja, det ser väl rätt ljust ut faktiskt. De är bra hästarna jag har, så att det blir ett roligt år förhoppningsvis. Var det kuskbytet till den här gången som gjorde att det blev seger nu och inte en tredje plats? Jag törs inte säga, jag ska åka och hälsa på honom i maj, men jag säger inte så mycket. Men jag hade ju 40% i seger förra året, så jag vet inte om man uppnått det. Ja, du hade en väldigt hög segerprocent i fjol, det vet jag, och nu är du 100%. Ja, vi ska hålla i det nu. Det är bra. På måndag får vi ta nästa. Stort grattis. Tack så mycket.